Harlequins mot Primaris. 2000 poäng, ETC Mission 1, Retrieval. Min lista är 3 stycken Skyweavers, en Starweaver med 5 troops och en troopmonster, en Voidweaver, ja det är 3 Voidweavers, och sen så är det en solitär, en vad fan heter han, Shadowseer tror jag, och sen så är det, nu har jag skrikit ut i testdelen. Alla de här snubbarna sitter i transporterna och de har en massa blandat fusion och caresses och smek och allting. Jag får ursäkta om jag inte kan namnen på allting, jag har precis målat upp den här armén. Då möter vi Primaris Marines, då kan du peka på varje squad och så kan du se vad som är där i. Intercessors, Intercessors, Hellblaster, Primaris Librarian, Gilliman, Redemptive Dreadnought, Macroplasma Incinerator, Onslaught Gatling Cannon. 10 scouts, 9 sniper rifles, en rocket launcher. Sergeant Telion, bak i väggen där. En repulsor. Twin Lass, Last Town, någon slags Gatling Cannon. Ser du mig guys? Inuti den har vi en Chapter Master. Vi har en Lieutenant. Och vi har 3 stycken aggressors med Fragstorm Grenade Launchers och Octo Boston Launchers. Vad gör Fragstorm Grenade Launchers för någonting? En D6 grenade. Clutch. Yes, då ska vi se hur hårt jag blir ägd här. Jag har tydligen plus 1 till vem som får börja. Då ska vi slå om det. Jag fick en 4. Så fick jag en 5. Då ska jag försöka sisa här nu då. En 6. En 3. Då ska vi börja om här. Nej, jag skojar. Då får vi se vad Primaris Marines kan göra tur 1. Marines tur 1. Avancerade upp sakta men säkert. Snipers och allting, öppnade eld och förstörde en Voidweaver. Tog ner 5 wounds på en Starweaver. Tog ner 2 wounds på solitären. Samt dödade 2 stycken jetbikes. Eller Skyweavers. Men de lyckades i alla fall med sin leadership. Så att får se vad jag kan försöka göra med dem. Jag ska se vad jag ska göra. Hans missions var att inte ha någon i sin deployment zone och destroy den med unit. Så han kommer ju lyckas med den i alla fall. Så jag ska försöka ta mig över till hans deployment zone. Men jag tror det är lite omöjligt för sig. Ja. Det är rätt för Harlequins. Flytta sig upp. Jag gjorde fatalt misstag att inte ha en troopmaster ute. Så jag fick rerolla lite wounds här. Nej, så det var i fightfacen. Så det spelade ingen roll. Jag träffade som en ork. Men jag lyckades döda 2 stycken, vad heter de, Hellblasters. Och 2 stycken sådana där intercessors. Så att det var väl... Och 2 wounds från Dreadnoughten, ja. Precis. Så att it's something. Och han är -2 till hit. Så det är ganska bra. Vad är det mer då? Nej, det var inte det. Jag skulle hålla objektiv nummer 1 och inte ha någon i min deployment zone. Så jag får hoppas att det lär inte gå för dig. Och förhoppningsvis har jag några gubbar kvar där när min match börjar. Men du lyckas nu i alla fall med ditt objektiv att inte ha någon i mitt bo eller ditt bo och destroy enemy units. Så markera dem där då, så får vi se vad du kan göra i till 2. Fortsätter innanför och utanför tvättstugan. Det är någon som håller på att slå sin unge där utanför eller någonting. Primaris Marinesen avancerade upp. Sprängde bort alla mina stackars transporter. Och dödade 2 fulla troopenheter. Och sen skadade de ner en Void Weaver ner till 3 hull points. Eller wounds eller vad fan de har idag. Jag vet inte riktigt, du skulle ju döda en enhet och hålla objektiv 3 som du parkerade din stora bil på. Ja. Så att det kan jag nog inte stoppa på något sätt. Så att,
Det känns svårt. Vi får se vad jag kan lyckas trycka ut i min tur 2. Dåligt spel till PC. Mina Harlequins nådde hans Primaris och då blev de Terminatus Executus Dödus. Jag körde in med allting in i hans, de här små Aggressors. Konsulesen in i hans lilla kapten där. Men Aggressors gjorde en avbrytning och slog sönder min sista Void Reaver. Så ja, de lyckades göra det. Så fick han tillbaka en command point av det. Så att, hittills har Gilliman gett tillbaka 2 command points tror jag. Så han är pretty good. Så han har gett 5 command points i princip det här spelet. Broken. Nej, jag ska. Hoppas att Eldrad kommer med vet, plus 10. Oh. Ja, så det var väl det. Döda de där aggressors, konsoliderade in och låste lite sådana där killar. Här flög min Naruto kyrken solitär upp. Han dödade 4 stycken skalter, men han tog 3 wounds tillbaka, men jag lyckades rädda en med en command point. Så jag har, jag har inte tagit bort den. Jag har 5 command points kvar. Här dödade 2 squads med precis vad fan heter. Intercessors. Just det, de där ska slå dit chip. De där har ju tappat en kille. Nej, det spelar ingen roll. En kille gör ingenting. Och sen så har jag försökt låsa resten med båtar. Nu ska väl de här slå tillbaka. Så att det här blir nog inte så roligt. Men jag hade som mission i alla fall döda 2 enheter. Oh my god, vad dum jag är. Jag borde ha tagit döda 3 enheter. Man kan göra, om man får dubbel så kan man välja döda 3 enheter. Men det är lite för sent nu. Så att, ja, jag ligger ju väldigt mycket efter i gamet, men ja, jag kämpar. Nu får vi se när Gilliman svingar sitt eldsvärd som han fick av sin pappa. Vi får se vad Primaris kan göra sin tur 3. Lacka, lacka. Så här blir det när Gilliman får tillbaka. Ja, du chargade med din Dread och dina Hellblasters. Så heter det. I will learn one day. Och nu är de döda så jag har liksom alla med sig i deras namn. Jag lyckades, jag interruptade och slog med Troopmastern och med den där stackars lilla troop. Just det, de ska slå dit. Minus 4 måste det ju vara detta. De är modiga och sexiga clowner. Ja, jag behöver inte rapportera mer på det där. Det som var roligt var ju det här. Han pepprade in med typ hela den tanken. 511 miljoner, nej inte alla. Men mycket sköt han in på den där lilla sexiga troopmastern. Och han tankade typ alla. Dock dog själva troopen runt om. Så nu är de båda ganska targetable. Där misslyckades han med en 8-tums charge. På hans chapter master på min solitär. Så nu ska jag köra sig tillbaka. Vad var du skulle göra det här missionet? Jag skulle destroy an enemy unit. Ja, det lyckades du med. Och have at least 3 of your and none of your opponent's units in your front. Det kommer du inte lyckas med. Nej. Vi har solitär nu. Grymt, då kanske jag leder Maelstrom om jag lyckas med alla mina nästa tur. Men du kommer tabla mig. Men jag ska i alla fall ha som mission nu att döda din Dread i alla fall tycker jag. Får se om Dreaden står kvar här när vi kommer tillbaka. Yes! Mm-hmm. Alla ni som tvivlade på mig där. lyckades overkilla. Nej, inte overkilla. Självklart så skulle ju jag vara tvungen att använda alla mina Fusion Pistols på den där jävla Dreadnoughten. För jag lyckades träffa men aldrig goda. Nu är ingen command points kvar heller. Här inne i tornet där hoppade en Troop Master in och slaktade 4 stycken små scouter tillsammans med solitären. Som gjorde alla wounds utom en på Metans Auditilien.
Och han dräpte solitären tillbaka. Så att the man with the beard always wins. Här lyckades han ska gå nu. Han lyckades döda löjtnanten som så här. Här får du smaka på min käpp. Och så dräpte han. Sen var det inte så mycket som hände här. Jag ställde en i grillen med att nu ska jag få smaka det. Jag vet inte om han har en di. Men han har ju söner, så he should have di. Så det var det. Nu är det här... Just det, jag skulle döda två enemy units. Självklart så glömde jag ju klicka i att jag ska ha tre. Som stupid idiot. Men, för det lyckades jag med. Fast jag var inte säker på att jag skulle... Jag har ett på dem. Vad sa du? Ja, precis. Men ja, jag tror det här kommer bli en tabling av Harlequins tur 4 här nu. För nu kommer han öppna eld med sin super laundry mat of doom. Men som sagt, vi får se vad han gör i sin tur 4. Chakalaka. Nu händer det ju så här att... du valde destroy 3 enemy units. Du lyckades döda en sån här troopmaster. Och... Nej, det var ju inte en troopmaster. Jo, du dödade en troopmaster och en troopenhet. Här borta. Men du misslyckades med att träffa, eller få in, fick in två powerfists som connectade. Jag ser vad de båda. Han har två wounds kvar, så han hade ju fett dött där. Så pretty good. Ja, så nu leder jag Maelstrom, men det är fortfarande tur 4. Så det är tur 5 vi får försöka överleva för att det ska bli en runda till eller och inte ska bli en runda till eller. Fusion och smek förstörde den lilla flygödlan eller vad fan det var. Lyckades konsolidera igenom väggen tillbaka där. Men nu står ju hans arga chaptermaster. Han bara ursäkta, jag är en chaptermaster. Han bara, jag är en chaptermaster. Nej men ja, så det gjorde jag bra. Nu får vi se vad Gilman kan göra när han tablar med här på sin tur 5. Gilman, the cleaner som han kallas för, sprang, han pepprade på honom, gjorde två wounds på honom, sen hoppade han in i huset, dödade det som var där inne, eller dödade en troopmaster som var där inne. Men, man of the year, the beard, the guy, the cloak, jag vet inte vad han kallas för, men han har dödat, vi körde och ser som var min warlord, och sen så har han dödat solitären. Sen en riktig jävla fist full of dollars. Han har dödat nästan lika mycket som Gilla. Nej, Gilla dödat typ. Men som sagt, klockan är snart horn. Så därför är det här sista rundan. Men jag gör som sagt, jag ska testa skjuta på... Det spelar ingen roll om jag skjuter på Gilla. Men jag ska kolla om jag kan nå honom och fortfarande hålla det objektivet. Jag återkommer.